2486 lufttrycket P, HPA, avtar exponentiellt med höjden H, kilometer över havet. Vid höjden 5,8 kilometer har trycket sjunkit till hälften av det tryck 1013 HPA som råder vid havsytan. Så om ni har det exponentiellt fortfarande, så om vi, jag har inte tagit någon, om vi tar y är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x, det är fortfarande den. Men h är det, blir det x då, höjden. Så har vi c är från marken då 1013 HPA. Så om vi har hälften av det, alltså 1013 dividerat med 2 lika med C som är 1013 multiplicerat med A upphöjt till 5,8 står där, så det är 5,8. För att få bort 1013, vad tänker jag? Så har jag bara A upphöjt till 5,8 nu då. Och det är bara 0,5 här nu. Så min A, om jag tar exponenten en dividerad med 5,8, båda led, en dividerad med 5,8. Så har jag AR som det är, om ni vill använda den, det är också okej. Men om ni vill inte använda, så har vi 0,5 upphöjt till en dividerat med 5,8, så har man fått 0,887 enligt min miniräknare. Så jag har antingen A är 5 upphöjt till 1,1 dividerat med 5,8, eller A är lika med 0,887. Så för att svara på frågan A, så har vi angett en formel så y är lika med ursprungsvärde 1013 multiplicerar med, jag använder det första värde som jag har fått, 0,5 upphöjt till 1 dividerat med 5,8 upphöjt till h blir det. Om jag vill förenkla, så har jag 1013 multiplicerat med 0,5 upphöjt till h dividerat med 5,8. Det skulle jag svara. Jag skulle inte svara på det här sättet. B. Beräkna trycket på höjden 15 km. Så y är lika med 1013 multiplicerat med 0,5 upphöjt till 15 dividerat med 5,8. Och miniräknaren säger så här. Vi ser. 1013 multiplicerar med 0,5 upphöjt till 15 dividerat med 5,8. Så det skulle vara 169. 169. HPA. Och det är störande. Se nu då, på vilken höjd är trycket 250 HPA? Så har vi 250 är lika med 1013 multiplicerar med, vad blir det? 0,5 upphöjt till h dividerat med 5,8. Dividerar med båda led nu 1013. Så får vi den där 1, så har vi 250 dividerat med 1013 är lika med 0,5. Skulle ge lite plats för
log direkt nu då. 0,5 upphöjt till h dividerat med 5,8. För att få lös h så vi måste ta log av båda. Log av båda. Skulle skriva på det här sättet nu då. Så också. Och tredje lagen säger så här. H dividerat med 5,8. Multiplicerar med log 0,5. Och här är det log 250 dividerat med 1013. Om jag multiplicerar båda led med 5,8 för att bli av med 5,8 här. Och dividerar jag båda led med 0,5. Så att den här blir 1, den här blir 1. Här, förlåt. Det var det värsta. Jag menar den där som är 1. Så har vi, om jag byter platsen så har vi h är lika med 5,8 multiplicerar med log av 250 dividerar med 1013 dividerar med log av 0,5. Och min räknare visar så här. Jag ska inte visa min skärm än så länge. Ni får räkna det själv. 5,8 multiplicerar med log av 250 dividerat med 1013 dividerar med hela den där dividerar med log av 0,5. Så har vi 11,7, 12 år. Skriver jag cirka 12 år. Man är så van med år så tänker man år hela tiden. Men vi pratar inte om år. Vi pratar om, vad pratar vi om? Vilken höjd så pratar vi om kilometer. Så 12 kilometer så har vi bara 200 kopior ungefär.